Ja, men då kör vi lite live igen. Först av allt, vi väntar tills väl någon ser på det här överhuvudtaget. Vi har absolut inga tittare. Ja, men nu är vi några stycken. Välkomna! Det kanske var mitt i maten eller någonting. God afton, Erika. Och Ola. God dag, god dag. Så. Nu är vi några stycken. Härligt. Jag ska börja med att tjata lite. Det här som ligger i era nyllen här. Jag vill att ni går in på YouTube och söker efter, ja, Jonas Danell tror blir lättast. Sök på YouTube och Jonas Danell och prenumerera på Herman Hedning TV-kontot. För att nu är vi 800, nu ska vi se. 67 prenumeranter. Och varför det då? Jo, när vi kommer upp i 1000 prenumeranter, då kan vi köra livechatt, om jag fattar det rätt. Och då kan vi sända på YouTube istället för på Facebook. Och varför det då? Jo, det blir bättre. Har ni ingen ljud? Jo, det har ni visst det. Min dator säger att ni har ljud. Hörs det nu? Ja, nej men mikrofonen är på så det bör låta, tycker jag. Jo då. Då så. Vad var jag? Jo, om man sänder det här på YouTube istället så får man betydligt bättre bild och bättre ljud. Som vi tydligen inte har här hela tiden. Ja, då så. Ja, men det är nog. Då har vi ljud. Så gå gärna in på YouTube och prenumerera. Det kostar alltså ingenting. Möjligen kan man få någon irriterande mailavisering när jag sänder någonting. Men jag vill gärna ha 1000 prenumeranter. Det verkar roligt. Så, men nu är vi 35 stycken. Så nu tycker jag att vi kör. Jo, jag lovade att jag skulle visa. Jag var så jävla trött igår. Jag är lite piggare nu, men jag tror att jag är förkyld helt enkelt. För jag har ont i huvudet och kroppen och jag kanske bara är gammal. Men det skiter vi nu. Nu ska vi se på en fullängdsvideo på Monstret från Svarta lagunen. Ja, jag började så här igår med en liten skiss och sen gjorde jag en ny skiss för att det var ju självklart så att det var odjuret Ulf Kenneth som ska få förkroppsliga det här kräket från 1954. Och vi kan väl säga det igen då att den här Freddy Krueger-bilden. Den är ju då ett resultat av en beställning från en fullständigt galen samlare. Nej då. En fin människa som heter Christian Elvstam. Elvstam. Som har samlat på lite prylar som jag har ritat. Och i och med
med att han var så noggrann med detaljer så blev den här ganska bra. Eller väldigt bra. Så idag har jag skickat iväg alla beställningar på den här Krüger-printen. Och ni som inte har sett den, jag kan visa den här framför kameran. Här, jalla, den ser ut så här. Det är A4-format och det är 300 grams papper. Blankt och fint. Och jag har fortfarande några kvar. Så vill någon ha den och även den här kommande mumieprinten som ska komma i nästa vecka. Så kan ni följa instruktionerna här nere i den rullande listan. Jag har som sagt konkat och listat frimärken idag som en tokig, men det var väldigt roligt. Det var ganska hanterligt och om det här nu går fram så kommer det här vara en ja, det är inte en Kickstarter, men det är en Swish-starter. Och då har jag startat den, fått igång den, slutfört och levererat på 2 veckor. Vilket ju är ett jävligt bra personligt rekord. Det som flimrar i bakgrunden nu är skissen som ligger på ljusbordet. Det är inte så kul att se på. Jag ska bara hoppa fram till färgläggningen där. Så, nu har jag alltså fört över skissen till akvarellpappret. Och så börjar vi måla. Och det här är ju någonting. Så här gjorde jag alltså omslag för i världen för länge, länge sedan. Det gör jag också nu ibland, men idag gör jag det mest för att jag när jag gjorde det på 90-talet så fanns det ju liksom inte någon inga möjligheter att datorredigera misstag, utan då var det så att nu gör du rätt, annars så får du göra om hela skiten. Så det var extremt ångestladdat att måla akvarellomslag. Men man lärde sig att vara lite försiktig. Så. Det går bra att fråga vad som helst i chatten här nu medan ni tittar på den här snabb videon av odjuret. Jag tror att vi såg väl en bra bit fram igår. Men idag ska vi ju se hela förloppet. Jag vet inte hur många, det är väl förmodligen bara ni som är typ 50 plus som har sett monstret från Svarta lagunen. Jag såg den när jag var liten. Jag blev skiträdd. Jag tror inte att filmen var speciellt bra, men vem fan är inte rädd för grodor med huggtänder? Nej, den är kvar. Jag kan inte sätta upp den. Jag kan göra det nu faktiskt. Men jag den är här. Den är svart. Det var ganska smidigt faktiskt i och med att man kan knäppa på den på en stol. Nu kommer den. Så sitter vi på rätt ställe. Nästan. Gör sådär då. Så.
Så, nu har jag... Nu håller jag green screen med ena handen här. Det ser inte ni. Kan jag släppa den? Ja, okay. Så. Ja, nu ska vi se. Ja, då satt den i 3D. Ja, det har ju inte jag. Men det kanske var för att jag bodde på en liten gudsfriheten ort i Småland när den kom. Ölkrusen. Ja, det ska jag kolla i morgon också här, vad som har hänt. Hon skulle vara ju redo att förgylla dem senast jag pratade med henne. Så vi hoppas. Just det, grisfesten idag. Den har jag också kvar några stycken X av. Eller den finns på webbshoppen. Men det var en mastodontisk tavla att göra. Vi se om vi kanske gör prins på den här reptilen eller amfibien också. Vi får se. Först ska jag ja, men det stämmer det. Det kommer jag ihåg. Men hur funkar det på TV-skärmen egentligen? Det minns jag däremot inte. Så att, ja men den här grodan, sen ska jag inte göra mer monster på ett tag, tror jag, kanske. Ja, vi får se. Det är väldigt roligt faktiskt, måste jag erkänna. Jag har gjort även den här vi har ju Gronkenstein också. Ta den vägen då, där. Den har vi också. Men den är inte printad. Inte än i alla fall. Vi får se. Jag ritar faktiskt bara på papper. Men däremot så färglägger jag ju på datorn. Fast jag försöker om jag kan, speciellt när det gäller omslag och illustrationer, så tycker jag att det är mycket roligare att måla i akvarell. Sen brukar jag fixa till färger och saker i datorn. Men jag har försökt att lära mig att rita på en iPad. Fast nu är den spräckt, så att nu får det vänta ett tag, tror jag. Men jag målar ju med en sån här Wacom-penna. Jag har ju en ritbräda. Men jag stirrar fortfarande in i skärmen när jag sitter och ritar. Sen så börjar det bli hög tid att göra nästa nummer av tidningen. För den ska ju komma ut 8 juni. Och förra numret så lämnade jag faktiskt i tid till tryck, så det kom när det skulle. Nu kom det ju sent till prenumeranterna, vilket jag beklagar, men det var väl för att påskhelgen låg på helt fel helg. Och nästa nummer kommer då den 8 juni. Och det betyder att jag ska lämna till tryck i mitten på maj, tror jag. Så det är om 2 veckor typ. Så att, då gör jag det, helt enkelt. Och det kommer bli ett masternummer. Några av de här figurerna kommer ni att få lära känna igen.
Ja, men det där låter bekant, ja. Just det. Det stämmer det. Jag tror vi hade dem på oss bara för att de var coola. Jag tecknar nog från att jag... Eller jag tecknar inte bara, måste jag säga. Jag jobbar dygnet runt, men själva tecknandet är kanske en ganska liten del av min arbetsdag. För att det är, nu när jag är förläggare så är det väldigt mycket administration också. Det ska svaras på mejl, det ska kollas upp saker, det ska pratas med tryckerier, det ska kollas kundsupport. Även om jag har hjälp med det då så lägger mig gärna i, fast jag inte borde, och försöker fixa saker. Men om jag fick så skulle jag ju bara sitta och rita hela dagarna. Ja, det ska vi se. Vilket som jag var nöjd med då, men som jag är mest missnöjd med idag. Fan, det var svårt. Det var en intressant fråga faktiskt. Jag har inget bra svar på just det där just nu. Det måste jag tänka på. Men generellt så är jag alltid mest missnöjd med det jag gjorde senast. Sen brukar det gå över så att jag är ganska nöjd med det jag gjorde för ett halvår sedan och tillbaka. Så tycker jag allting är helt okej. Men det är väl det där eviga, den eviga veligheten och osäkerheten hos ett mjäkerkonstnär. Att man tycker att nej, men det här var inte så bra, va? Nej, nu misslyckas jag inte. Det här var inte, nej, jag hade nog för bråttom och det var fult tecknat och tuschat och dåligt färglagt och allting. Men sen när det får ligga en stund så brukar jag tycka att det är helt okej. Men jag kan inte komma på något äventyr som jag tycker är jättedåligt. Det är faktiskt ert jobb att komma på det. Ni får säga vilket som var sämst. Det är lättare att säga vilka man tycker om. Jag tycker väldigt mycket om Stoppa pressarna och Big Bang fram och tillbaka. Jag tyckte om Batman-historien som jag har suttit med. Ja, den kom ju i Ragnarök-boken. De tyckte jag var jätteroligt att göra. Men som sagt, det är inte jag som ska vara nöjd. Det är ni som ska vara nöjda. Sen kan man vara missnöjd med vissa teckningar och rent tekniska lösningar som man undrar hur fan man kom undan med. Till exempel när det gäller perspektivlösningar och skuggning och sånt där. Ja, nej men jag förstår vad du menar, för jag vet att vissa serier kan ju bygga på en idé man har haft som man tyckte var helt fantastisk, men sen har man kanske inte riktigt lyckats förmedla hur jävla bra den, ja, man klantar sig helt enkelt. Och det är oftast det svåra att överföra en väldigt bra manusidé till ett konkret manus, så att även andra förstår och kan uppskatta det hela. Sen kan man flänga iväg. Det kan börja som en väldigt bra idé och sen ger den idén en annan manusidé och sen blir det ett replikskifte och sen så försvinner det iväg och så vidare och så blir det till sist obegripligt. Det har hänt flera gånger att jag har börjat skriva ett manus på en ofta sån här korta serie, halvsidor. Och så vränger man till det ett varv och så gör man det ett varv till och ett varv till. Och sen har man tappat början så blir den helt obegriplig. Och så har jag fått slänga alltihopa. Ja, språket, det var ju...
Alltså vi pratade väl så ganska mycket just när serien kom till, så tror jag att det här var väl lite grann intern språket i vårt lilla gäng, helt enkelt. Nu är bilden färdig. Men jag skulle säga att samtalstonen på ateljén är oftast någonting i närheten av det här som syns i tryck. Vi är ganska bra på att häckla varandra här, får jag nog säga. Så, nu är den här lilla grodan färdig. Vi kan se filmen till slut här med den vajande kameran. Så där blev den. Och det ska vi kunna kanske bli inprintad den också så småningom. Men det får nog bli efter tidningsdeadline, för att nu ska jag först göra klart Mumien. Den har lovat att skicka till alla som har beställt. Och de som vill beställa, så är det fortfarande slussarna är öppna. Gronk här får också vänta till efter deadline om man ska få bli print. Vi ska inte ställa till oss för mycket. Men den blir också ganska bra, tycker jag. Men först och främst så ska vi göra klart. Så skönt att leverera en kickstarter eller swishstarter så här fort. Men som sagt, snälla alla, gå in och prenumerera på den här kanalen på YouTube. Så kan jag få livesända där med lite bättre bildkvalitet. För jag har ett bra program, jag har bra kameror, men Facebook är ju inte världens bästa medium för just livesändningar. Så, då, det var allt jag hade att säga då faktiskt. Jag kommer tillbaka snart igen med mera trams. Och glöm inte att läsa mycket serier. Det är väldigt viktigt för alla. Titta vem som vaknar nu. Ja, Johannes, du missade alltihop. Fan. Men du får se på reprisen. För den ligger uppe på YouTube om en liten sekund. Det där hörde jag inte. Tack för i afton, hörni. Vi ses snart igen i en kanal precis just...